Han var lit in och var ut med papp till Näsby. Han var fräknot och han ladd in lit in hund. Här var mamma som har käka ätna blodsteg. Och fadrin var en emigrera bund. Men om bergen är fällar bara bilen, känn finns ikna hylles i trafik. Och här grövlar i alla 17 filen. Hej, jag tror att inte finns nadik. Jag tror vi springer ända ner till muttro. Och går vi till tina och ettna glass. Vi ska fullklä men balla upp i lådon. Det behövs då hon i ett viskass. Men kaffetannen börjar vart i käftan. Jag tänkt nu ska jag bo en kaffeklunk. Och hunden får som skotte tog vid käftan. Det bar i väg till bila allt så skunk. Håkan Holm, kan du svara på min fråga? Någar Pelle och Bom och Schacke Tjärn. I sin hundin verkar rätt så plåga. Han har nå i tarman som ska tjärn. Får man ta kassan mässe ut ur barin? Vi brukar Du är inte.